Nisse, förlust 3-2 i cupen och utslagna. Hur skulle du vilja beskriva den här matchen? Jämn match. De hittar mycket ytor och ganska bra spel. Vi kommer inte alls upp i någon typ av nivå. Det är en fruktansvärt dåligt. Det är klassiskt platt och det känns som fan, vi har inte torskat på. Vi torskar mot Malmö, men det här är alltid bara bortplås nu, känns det som. Det känns fruktansvärt tungt. Du var framme och pratade med fansen efter matchen, de tillresta. Vad pratade ni om? Nej, de är fruktansvärt besvikna och man försöker ju först och främst att stå där framför dem är liksom, det är snudd på att man känner typ av skam och det finns ingenting att säga som gör att de mår bättre egentligen, utan man får lyssna till dem och säga och ta det helt enkelt. Det är en käftsmäll man får ta, men i slutändan de vill ju väl och efter ett tag så blir det liksom lite positivare stämning där också. Och de vill ju oss väl, men just nu, just då i den situationen så känner man att de har någon frustration med oss, med det vi gör ute på planen. Det måste man förstå som spelare. Det är ju en väldigt speciell förlust där, inte bara som en vanlig allsvenskan. Vad sa Andreas till dig direkt efteråt i omklädningsrummet? Han sa att det är rent, alltså det är skam liksom, i stort sett. Det är katastrof, det är ungefär det. Det är ordvalet han sa, det här är katastrof och det här kommer inte gå över idag eller imorgon, inte på lördag heller. Men på söndag så är det en ny match och då måste vi ligga bakom oss, men det kommer säkert sitta kvar där också, hos supporten också. Känns det skönt på så sätt att det är match så förhållandevis tidigt? Nej, det har varit en tuff match här. Vi fick springa mycket och hamna fel ofta, det tycker jag. Så det har varit mycket spring i otnödan. Gör man rätt saker från början så brukar man klara upp det. Men det här är inte lätt att ta sig och hämta kraft från. Det är det inte.